Nej, men det är klart att vi måste diskutera invandring. Får jag svara på frågan? Och det är klart att vi ska diskutera problem med invandring i Sverige. Det är väl ingen som har någonting emot det. Men det är när man kollektivt bestraffar en hel grupp. För då har du gått över... Jo, men det är muslimerna det är fel på. Det är invandrarna det är fel på. Jag har läst både artikeln. Jag har läst hela artikeln. Jag har läst talen som har varit på er stämma. Ni, hela tiden handlar det om det är invandrarna det är fel på. De kommer att sänka lönerna för de anställda i Sverige. De kommer att ta pensionerna från pensionärerna och de kommer att förstöra den svenska kulturen. Och jag tror att ni är otroligt otrygga i er egen kultur och tradition. Därför är ni så oroliga för att någon annan kommer hit och tar det ifrån. Jag tycker, som jag sa tidigare, det här tillför. Sen ska vi diskutera hur ska man följa lagstiftningen? Hur ska vi få en bra integration mellan svenska kulturtraditioner och de som kommer med människor som kommer från andra länder? Det är ju precis det jag försöker diskutera i den här artikeln. Om man kan bortse från den här rubriken som alltså Aftonbladet har satt, så diskuterar jag islams påverkan på det svenska samhället. Hur vi svenskar tvingas i avkall på vårt sätt att leva därför att vi nu har en stor muslimsk minoritet i det svenska samhället. Men Jimmy Åkesson, du blir också motsagt på nästan samtliga punkter utav forskare. Du har till exempel hänvisa till Brås forskning och då finns det ingen sån forskning. Jo, den finns. Men när du säger det här är ditt... aldrig för någonting. Men det här är ditt eget uttalande att du säger att jag ska göra allt vad som står i min makt för att minska antalet muslimer. Och då undrar jag, hur ska du göra? Vad är det du ska göra? Jag ska göra allt som står i min makt för att vända den här trenden. Det vill säga det svenska samhället måste sluta anpassa sig till muslimska påbud, till den muslimska minoritetens krav. Jag menar, kommer man som invandrare till Sverige, då måste man anpassa sig till det svenska samhället. Man kan komma som muslim även till det Sverige som jag vill ha. Det är helt okej. Men man ska inte ställa krav på att jag och andra svenskar ska anpassa oss efter hur muslimer vill leva, utan de får anpassa sig efter hur det ser ut i Sverige. Det är det som är min huvudpoäng. Och vad ska hända med dem som eventuellt inte följer din? Jag tycker att det allra viktigaste är att det svenska samhället slutar att anpassa sig efter krav som till exempel centerpartisten Mahmoud Aldebe ställer på att vi ska införa särlagstiftning i Sverige. Jag har fortfarande fått något svar från dig, Maud Olofsson. Din partikamrat och riksdagskandidat Mahmoud Aldebe, ordförande för Sveriges muslimska förbund. Det kan väl inte ha något sharia-lagar i Sverige? Han vill införa särlagstiftning. Ja, kan man kräva särlagstiftning och samtidigt företräda Centerpartiet? Ja, men han är ingen kandidat. Han står på en nomineringslista. Du försöker att smeta någonting på mig som gör mig otroligt upprörd. Kan man kandidera för Centerpartiet? Snälla, stå för dina egna åsikter själv. De är så främmande från det jag står ifrån. Det är så svårt att svara på den frågan. Kan man företräda Centerpartiet och förespråka särlagstiftning för muslimer? Nej, men det som är viktigt är ju att om människor kommer hit till vårt land så måste kan man väl kunna få vara... Kan man få ha moskéer? Jag menar att det är väsentligt att man måste ha traditioner med sig som man får ha också kan i Sverige. Kan man förespråka särlagstiftning för muslimer och företräda Centerpartiet? Det är en väldigt väsentlig fråga. Du är Sveriges vice statsminister. Du måste kunna svara på den här frågan. Men det är klart att man måste följa svenska lagar. Det är väl inget konstigt i det. Men det som är det värsta alltså med dig... Man kan förespråka särlagstiftning för muslimer. Det som är det värsta med din argumentering, det är ju att du tar alla muslimer och så säger du att de är onda. Vad är nästa grupp för dig? Är det judar? Är det svenska kyrkan? De som är med i svenska kyrkan? Det jag skyller är den politik. Låt mig få prata färdigt. Det jag skyller på, det är dig och dina kollegor i riksdag och regering, därför att ni för en felaktig politik. Jo, det är ni som har skapat det. Reaktionerna var ju otroligt starka igår. Det var väldigt många som drog parallellen till nazismen, att man på samma sätt. Alltså, vad tycker du att det är för skillnad att säga att judar inte ska finnas, eller att muslimer inte ska finnas i Sverige? Jag har inte sagt att muslimer inte ska få finnas i Sverige. Jag tycker att det är, alltså, man tillskriver mig citat. Förstår du inte att reaktionerna blir väldigt starka? Det är jättebra att det blir reaktioner eftersom det här var en debattartikel, och det ska naturligtvis väcka debatt, det är ju poängen. Men att leda in det här på den typen av spår, det tycker jag är väldigt synd. Jag hade gärna hoppats att vi kunde se Men hade inte din trovärdighet varit lite större om man hade kunnat belägga det du säger? Jag kan belägga det jag säger. Nej, du har blivit motsagt på otroligt många punkter. Ja, och jag har försökt få bemöta det här på olika sätt. Nu är det ju så väldigt massivt så det är svårt att bemöta det överallt. Men jag hävdar att jag har belägg för det jag har sagt. Varför tror du att det blir så massivt? Därför att det finns en allmän ordning i det svenska samhället att de här frågorna de diskuterar vi inte i offentligheten. Däremot så diskuteras det här vid köksborden hemma hos vanligt folk. Det diskuteras på arbetsplatser runt om i hela landet. Men Maud och hennes kollegor och det mediala etablissemanget lägger locket på. Nej, det är inte sant. Jo, det har ni gjort i alla år. Nej, det är inte sant. Detta diskuteras i vårt parti precis som i alla andra. På era villkor. Nej, men bli inget offer. Det är det ni vill bli. Ni vill bli ett offer som är missförstådda och etablissemanget inte vill prata mer.
Glöm den delen. Det som är det viktiga att diskutera det är, vad är det som är svenskt? Vad är det som är så hemskt om andra traditioner kommer till Sverige? Ni har motionerat i Göteborg att man ska bara få äta svensk mat på skolan. Vad är svensk mat? Ni har motionerat att man inte ska få ge stöd till annat än nordisk kultur. Vad är nordisk kultur? En utveckling som har hänt under de här åren är ju att människor har rört sig över gränser. Också svenskar har ju emigrerat till andra länder. Och då blir det ju naturligtvis så att svenska traditioner blandas med andras traditioner. Och jag tycker inte att det är någon fara med det. Får jag till slut bara fråga dig, Maud Olofsson. Ja. Alltså Jimmy Åkessons bredsida mot muslimer, påverkar det på något sätt din inställning till ett samarbete med Sverigedemokraterna om de kommer in i riksdagen? Ja, men jag har sagt att jag vill inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Det är så långt ifrån som det kan bli. Alltså, samarbeta med Mahmoud Ta med honom du hela tiden, därför det är den enda räddning att det finns människor som... Han tillhör ju ditt parti och du kan inte svara på huruvida man kan förespråka särlagstiftning. Men låt Maud Olofsson svara på frågan. Nej, men det som är det viktiga, jag tycker så här, ett parti som inte står för de grundläggande värderingarna om alla människors lika rätt och värde, de förtjänar inte plats i riksdagen ens en gång. Och jag tycker det är så hemskt, därför att om man går bara till sig själv och så börjar man fundera, vad skulle hända om jag skulle bli kollektivt utsatt för det här själv? Kollektivt kritiserat på det sätt som man gör nu. Jag tror att var och en skulle känna att man blev otroligt ledsen. Och det är det som är viktigt, tycker jag. Att man granskar vad som ligger bakom orden när man skriver på det här sättet och hur man vill att vårt samhälle ska vara. Tack, och det ska vara ha humanistiskt. Tack bägge två för att ni kom hit. Tack.